Svensson. Snygg hållning. Kom igen. Kom igen då, Svensson. Ja. Snygg hållning. Kom igen. Superbra innan, om man ska vara helt ärlig. Nej, det kommer bli bättre för han är så noga nu med schemat och allting, ja. Från GMX och allting. Och sen, det blir ju mer grejer sen när det börjar närma sig, ja. Men som GMX har, eftersom de inte så, eftersom han är så tävlig och så ingen då kör så mycket grinträning. Ja. Det blir mycket hjärtträning nu igen i höst-vinter. Jag tror Marcus har varit sådär nöjd med Lawrence Charlie. Han har varit nöjd va? Nej. Nej. Idag så kan jag kyssa. Kom igen Svensson, kika på nu! Kom igen Svensson! Lite ja, hej hej. Nu är dagen efter. Och man är lite trött och sliten, men man är väldigt nöjd. Och att jag nu äntligen har fått tagit hand om den här pallplatsen i Sveriges starkaste man är ju en dröm som jag haft genom hela karriären och är superglad och värderar den väldigt, väldigt högt av alla meriter jag har gjort. Kanske inte högst eller för jag har ju slagit världsrekord i bänkpress och tagit medalj på bänkpress-VM och styrkelyst-VM så sådana grejer. Men jag värderar den här extremt högt och det är ett mål jag haft länge och det är skönt att äntligen lyckas, så att, grymt nöjd. Ja, och nu är ju säsongen över. Det blev inget Master VSM som skulle gå i november på grund av coronan. Så att nu jag har jag inbjudan till nästa år, så det är ju bara ge hjärnet då och försöka vinna världens starkaste man för Masters. Och jag känner mer och mer att jag får högre och högre kapacitet, så att det är jättemånga bra där, men jag håller hög nivå jag också. I övrigt så har ju säsongen varit, de tävlingar jag gjort har ju gått bra. Började i Sjöbo på kvalet där och kom fyra. Det är väl den sämsta tävlingen i år, men för mig hur prestationsmässigt då. Men sen då så kom jag ju trea på Sveriges råaste nere i Ystad. Jättebra arrangerad tävling och kul att vara med. Så det är jag jättenöjd med. Och sen kom jag tvåa på sista kvalet och kvalat Sveriges starkaste man, så det är jag nöjd med. Och så på Sveriges starkaste man Masters då så var det ju en rejäl kamp mellan mig och Espen Krona där han slog mig med en poäng. Och det är ju, det var lite surt, men samtidigt så jag gjorde en bra tävling och han är jätteduktig, så att det var inte så mycket att säga om det. Och sen då nu på finalen då så lyckas jag slå Espen Krona, han kom femma, så det är jag jätteglad över. Och sen då till tävlingen,
då, ja, det gick alla grenar. Gick helt enligt plan och jag till och med överträffade vad jag trodde på förhand i flera grenar. Och man börjar med stocklyft för max. Då hade jag som mål att göra 170. Och jag gjorde ju det 170 på mindre tävling i våras. Så jag hade ju liksom förhoppningen att jag ska göra 180 på den här tävlingen. Men träningen i Stock har... Jag har inte riktigt fått till de där fullträffarna, men sen har jag ju har känt sista månaden att jag är jättebra form i pressar, men jag har inte riktigt lossnat på träning, men jag har hela tiden känt att styrkan finns där. Så att jag hoppades på att det skulle lossna på tävlingen då, och det gjorde jag ju med besked. Gjorde jag 170 först och sen gjorde jag 180, och det är jag supernöjd med. Och det kom jag ju, var ju två som delade på första platsen på 190. Sen var vi några som delade på andra platsen på 180. Och det, ja, helt enormt nöjd med det. Och sen efter där då var det Farmers Walk. Och där visste jag ju att det var den svaga grenen i finalen då. Så då, jag vet att många är ju fält är jättesnabb. Så då var planen bara... Det är en kille, Daniel Lindqvist, som är bättre än Farmers. Så då var det planen var bara att göra bättre än han och sen ge mig för att spara energi då. Så att jag gick ut efter han och så gick jag lite längre än han och sen tog jag inte ut, men jag försökte inte gå maxsträckan eller, för det skulle ta för mycket energi för ingen nytta. Och sen var det ok. Och ok är en bra gren för mig och nu är det ganska tungt ok 430 och det passar mig perfekt. Och ok har gått lite dåligt år, men nu inför finalen då så har träningen gått bättre och bättre, så nu var jag i riktigt, jag var bra okform. Men sen då på Johannes Årsjös träningsställer och grottan som de kallar för vad det tävlar, och där är golvet väldigt ojämnt, det går liksom lite upp och ner, så att planen i Oke var liksom att ha lite is i magen och inte tog stressa i gången, för att hamnar man i någon svacka där och får ett nedsläpp så kostar det massa energi till marken, så att målet var att gå lite försiktigt och inte släppa ner. Och det var ju det jag gjorde då, jag släppte inte ner någon gång, men jag tog ett lite väl försiktigt, så jag gick ju mål på 23 sekunder och det är ju en rätt hyfsad tid, men jag har ju på träning innan nu här varit ner på 15, 16, 17 sekunder. Men då är det på slätt underlag och ja, men jag hade kunnat gått på lite hårdare, men ja, jag fick en fjärde plats i ok. Och det är helt okej. Okay. Och sen då var det dags för Apollo Mark. Reps på 340. Och det är en gren som jag bara skulle vinna. Jag känner att jag är starkast i den övningen. Så att, men man får ju ändå press på sig att han var favorit i övningen. Och många i startfältet är jättestark i mark. Så att även om man är favorit och man vill vinna till varje pris, så ska man ju leverera på tävlingsdagen där och då. Det är ju där det betyder någonting. Och jag gjorde ju två veckor innan, gjorde ju 6 reps på tävlingsvikten med mer smak. Så jag hade ju 7-8 reps ville jag ju minst göra. Men det var ju, ja, det var ju fjärde grenen, man hade gått ok. Och ja, man var ju allmänt sleten och det var ju allihop naturligtvis. Så att jag repsade på och gjorde 6 reps och sen gav jag mig. Och det var jag väl, ja, jag var lite missnöjd, men jag var trött i kroppen. Men nu räckte det till grenseger och det var ju det viktigaste. Så det är jag ju supernöjd med, att få vinna marken på Sveriges starkaste man. Och sen efter marken då i kors. Och kors är också en gren där jag är jättebra oftast i konan cirkel. Och kors är liksom lite likt. Så att jag visste på förhand att jag kommer vara med och kriga i
toppen i kors. Och, men sen vet man ju inte hur alla presterar då. Och det slutade med att jag gick nästan 40 meter. Så jag tappade ner han precis innan linjen då. Och då visade det sig att jag hade lite oflyt. Jag förlorade med 3 centimeter över Joakim Kvick. Så det är lite, det var väldigt snöpligt om det hade haft någon betydelse i slutändan då. Och då kom jag 5:a i kors, men jag var bara 2,5 meter från topp 3. Så att jag är ju en gren som är där uppe i toppen och kriga. Och sen var det dags för stenreps. Och då låg jag ju 3:a. 1,5 poäng för Jocke och 1,5 för Espen Krona. Så att få klara pallen då måste jag ju hålla dem bakom mig. Och nu hade de ju, var det reps på 213 och 180 i sten, någon av dem då. Men nu, dagen innan då, så ändrar de så det ska vara 190 i sten och på den lätta. Och det är ju det mesta jag har lyft i sten, så jag var ju lite nervös där. Men sen såg jag några atleter före mig som lyckas lägga upp stenen rätt bra, och de har jag slagit sten tidigare, så ändå fick jag upp förhoppningar där. Och då, ja, det visade sig att Joakim Kvick och Espen Krona gjorde 3 reps. Så det var jag som skulle gå ut och visste att gör jag 3 reps, då är det klart. Och jag lyfte på och ja, det kändes, stenformen kändes bra, och jag gjorde 3 reps stabilt. Och då var det äntligen klart, så var ju ja, en enorm glädje. Och jag har liksom kämpat för det här i så många år. Jag var med på Sveriges starkaste man första gången år 2000. När jag var bara 20 år. Och sen körde jag styrkelyft och bänkpress. Jag gjorde illa med rejält 2001 i ryggen. Körde styrkelyft och bänkpress i massa år då. Och sen 2009 började jag köra strongman igen. Och då var jag med på finalen i Sveriges starkaste man. 2010 då körde jag styrkelyft och strongman parallellt då. 2010 då var jag 4 på finalen. Och sen tävlade jag lite grann 2011. Men då var det ingen final. Jag hade problem med axel och lyckades inte kvala. Och sen gjorde jag ett uppehåll, slutade med strongman, och sen var det styrkelyft och bänkpress stenhårt i 5 år. Och då, där nådde jag jättemånga framgångar. Men sen då från 2016, då slutade jag med styrkelyft och bänkpress och gick all in på att bli så bra som möjligt i strongman. Och det här är ett stort mål som jag haft, och nu är det jätteskönt att ha lyckats komma på pallen. Och nu, jag har ju som känt att jag har varit som en liten stress över att jag har, det har varit några finaler nu där jag har inte gått min väg alls. Jag har haft en lite inre stress att nu jag måste få till en pallplats på Sveriges starkaste man. Och nu har jag äntligen lyckats med det, så jag är ju supernöjd. Och nu kan jag ha till nästa år en mycket mer avslappnad sinnesstämning då, kan man säga. Så nu får man köra på skoj liksom. Så att det känns kul att nå sina mål. Ja, tack för att ni lyssnade.